Ja, god kvällar. Nu ska vi gå igenom. Dags att dynga på lite vatten igen. Det är lite vatten. Det går åt mycket vatten, men jag ska inte överdriva. Jag ska hämta den där till de där. Jag ska ha ett nät runt. Så annars så måste man bara binda upp tomatos. Undrar var den där tog vägen, den där blåa. Jag hittar väl den snart. Jag kan inte förstå att den kan bara kan försvinna. Vet. Helt otroligt. Helt otroligt. Här ska vi se. Vi kör där ut. Här är för brett det här. Håller runt det där. Gör det där. Det är för smalt. Körp. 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 Körpen flyger, Hafridi. Körpen flyger. Körpa flyger. Akta så att du skär dig nu, fribacken. Den här. Fan vad skitigt det här var. Den här är fria. Vad är det som låter? Det är grannen som har fest. Vi firar midsommar. Så den här är väl för bred, va? Ja, men det är bättre när jag förstår den för liten. Det var ful han där. Skitig. Ja, men det ska vi ha till runt ena tomat. Vi har inte så mycket tomater. Ja, de här som är här också sen. Då sätter vi pinnar. Pinnar sätter vi. Men den där är borta. Den får vi ta hit nu. Får vara här och växa. Det är jul på den. Ja, det är tört. Här är bara vattna. Här är bara att vattna. Det visar de. De visar att de vill ha vatten. De här klarar sig bättre. Åh, en fin sallad. Oj, oj, oj. Jag måste äta upp den där. Jag måste börja ta på den. Man vill inte gärna ta på dem. Och börja bryta och skada dem, salladen. Kanske skriker aj. Det gör ont. Men den här ska vi flytta hit. Den här. Skrik efter vatten. Den är det bra, den här byttan, för att det finns en bytta under den här. Det är en sån. Den är fina grejer. Jag ska kanske ta där lite tjuvskott på den här också. Det här var väl såna här mini tomater, va? Var det inte det? Jo, det var det. Det var inga busstomater. Leif Roth, han sa så här, han var expert, sa han, trodde han. Jo, när tomaterna har fått bebisar, då kan man vattna mycket som helst, sa han. När de har fått tomater, då kan man dynga på, då kan de stå i vatten. Det kan de ju göra annars med. De kan stå i vatten då med, man bara har koncentrat. Behöver inte tomat, man jord eller... Och Gurra, han höll på med sina tomater, det var hängande tomater. Det är väl bra på ett sätt, men det är så jobbigt att vattna dem. Däremot man har en sån här högtrycksvätt som jag har där borta, den är skitbra att vattna med, så man tar vatten från tunnan. Den här är också bra, men det är för dåligt tryck i den här just nu, för det är dåligt regnvatten. Mount Everest. Mount Blomma, jag ska gå, det finns multron där uppe, jag ska gå och titta på dem. De är sötare än jordgubbar. Smultrorna. Det är mer koncentrat i. Det är, alla jordgubbar är smultror från början, säger de. De har börjat med smultron och så har de på något sätt fått dem större. Men då tror jag vet inte hur de har gjort. Det är någon slags gendoping. Just det, jag har en blomma där nere som ska upp i den där bunker. Någonstans. Jag ska se vad det är, en pansé här som, den lilla pansén, den ska få chansen. Vi ska ta den snart. Nu ser det torrt ut här, men jag tror inte det är bara ren torv där, så att de tar tid innan törven törker. De här blommorna här, det får man leva med.
Jag bytte jord, men det spelar ingen roll. Det kommer ändå, de här jäklarna. Det, jag vet inte, det, hönsen älskar de här. Oj, fågel. Ja, de har fått ta vid gryn, så de flyger runt här och de tackar mig. Här har vi våran banan. Mördar. Skogsniglarna äter ju banan. Va? Då kan man ha bananvatten. Då går de ner där och sen runknar de. Fan, där kommer de upp sådär. Åh, vad blå lust det är på den där. Här finns det blålusar. Den här, han är fullspackad. Nej, det är en sjukdom. Nej, det är små kryp. Det är små kryp. Svarta blålus. Det finns sådana vita flygare också. Vita flygare. Grabbarna hade ju tobaksodling nere i kamratföreningen där. Och det vart vita flygare till förbannelse. De skulle ju ha eget snus, grabbarna. Det bara flög. Det flög väl upp i ventilationssystemen där, i fastigheten där. Nej, för fan, det är Virginia tobak. Jag odlar tobak med, det är enkelt. Men det är så jävla små frön sen att hålla på med. Virginia. Sen är det svårt att få det bra sen. Det ska jäsas. Men att göra tobak, det är bara att smula sönder skiten sen. Det ska inte vara grönt, det ska ju liksom jäsas. Det torkar långsamt. Jag har torkat in i bastun, kommer jag ihåg. Men se, jag rökte upp den där tobaken. Jag håller inte på att göra sån jävla snus. Vilken fin sallad. Isbergsallad. Isberg. Jag ser att det har dåligt tryck nu. Det har inte så mycket regnvatten. Vart det inte där uppe egentligen. Sen körde jag av slangen, tror jag, med gräsklipparen till ena tunnan. Jag får kolla den där slangen där. Det bara rasslar gräsklipparen. Det är sån här slang, men det är sån här svart slang. Oljeslang, det är lite mer, det tål ju lite mer. Ja, tomaterna visar om man får lite för lite. Den här, vet du, kattmyntan. Jag tar sticklingar från den kanske. Men den blommar ju så vackert. Skuggan gillar den där. Och sen har vi lipsticka. Vad gör man med lipsticka? Och sen pipranka. Jag kan sätta de där amaryllisarna. De får torka först. Jag kan sätta in dem i backen här så de inte dör helt. Men de dör ju, lökarna går inte bort. De kan ju vara kvar till nästa. Jag behöver inte ha så många amaryllisar. Hur var det med vattnet här nu? Ja, jag ska byta ut det helt och hållet. Jag tog ju från tunnan förut. Det är inte rent det där vattnet för fåglar. Fan, det. Jag ska nog kanske öppna på dagen. Det blir för varmt för det. Det blir för varmt för här där tomater. Det är min fara. Den där sticklingen kom upp. Den där. Man ska ta. Blir inte pissnödig Lars nu när du hör skvalet. Ja, det är värre när man sätter på en kran, tror jag. Nu kommer det upp en åkervinda där borta, men den kan inte bli jordslagen här inne. Den kommer igenom väggen där bakom där. Ja, paprikan, chilin, den växer bra här. Man får lite skugga av polaren. Här är tomater. Jag ska inte släppa upp dem så högt i år. Det var hanterbara. De växer upp genom taket annars är det uppe. Det är onödigt. Det är svårt att ta och skörda sen. Ja, att det håller det här egentligen. Ja, det är på gränsen. Det är nästa. Det kan rasa när som helst. Inte när det går där inne, men när det blåser. Du törs. Ja, men vad fan. Ja, det är tryck i pinerat virke. Va?
Har en fågel in? Nej, de var utanför. De hittar ju inte ut de här dumma fåglarna när de kommer in här. De hittar fan inte ut alltså. Det har haft en lucka någonstans. De hittar in men inte ut. Då får man ta dem innan skuggan hör, för han kommer in och plockar dem här inne. Jag har sett täta där borta, men det hjälper inte. Det finns springer där nu. Nej, jävla tryck jag har nu. Det är dåligt tryck alltså. Men därför vill jag ha mycket regnvatten. Då är det jävla skillnad på trycket då, när det är mycket regnvatten uppe i tunnorna där uppe. Det blir mer tryck då. Och den andra kan jag ju ta hit, men den är värdelös här, för att från den där blåa tunnan och hit bort, då räcker inte slangen. Då får jag ta en hink och sen, okej, man kan ta en fylla hinken med från blåa tunnan, så går man fram här och vattnar. Det där blir nässlor överallt. Jag förstår inte, det är väl brännässlor där. Den bränns ju också. Jag hade brännässlor i förra året. Jag tog brännässlor i vatten. Nej, jag vet inte vad det är för någonting där borta. Det är väl fikrot. Så det finns i den där tunnan finns det brännässlefrön. Jag vattnar med dem så. Då blir det brännässlor. Här. Jag ska dö nu, jag ska torka dem. Jag ska binda upp de här tomaterna snart också, allihopa. De här. Gurkorna ska inte hänga på tomaterna. Utan gurkorna ska klättra. Det var en liten gurka där som kom lite senare där. Här är det nog, ska vi hänga upp den här. Och hjälpa den så han inte går emot. Nej, jävla gurka. Så, ska vara där borta. Så ska det vara, så. Man ska prata med växterna, då får man, min utandningsluft, den innehåller massa skit som de äter upp, växterna här äter upp det. Här skulle det komma en gurka också, men det kommer ingen gurka där. Jag satt två gånger, jag satt frön där. Där kommer den, där. Den svart den här gurkan. Det var en jävla konstig färg på den gurkan. Det är bra. Det var en kunstigen. Säger det konstigt att man längtar hem någon gång i trastens glada sång. I ny ån och betong så är det konstigt att man längtar hem någon gång. Så där, man ska packa jorden i alla fall, det vet jag. Det är viktigt. Så kan det törka, vet du. Och sen de här gurkorna ibland, de gillar sand. Sand gillar de. Det är sant. Så. Nu har vi ingen potatis längre att vattna här. Här skiter vi att vattna, det ska klara sig nu. Jag har planterat rödbetor. De har klarat sig de med. Det var värre med grönkålen när man planterade om dem. Det tog en jävla tid. Och mycket vattning. Det är så här torrt. Men de här klarar sig bra. Omplantning. Undrar om det är den där rödbetorna som det inte blir röspa på. Eller om det är de gamla heliga rödbetorna. Som blir rött vatten när man kokar dem. Ja, det smakar ju samma. Samma smak. Det
Sibolit, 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 sibolit. Sibolit. Ja, det är lite tätt på de där rödbetorna där med faktiskt, men det är inte, jag ska gallra dem mer. Och de här då, det är väl, det ser inte ut att vara grönkål det här. Vi får se. Skitsamma. I alla fall en kålsort. Jag tror inte det är kålrot heller. Det är nog... Det finns då papper någonstans här. Och här då, vad finns det här då? Här finns det ingenting. Kan vi sätta någonting här sen när vi ska gallra? Så råkar vi bort den här skiten. Jo, det är vitlök. Vitlöken är ju här, men den är så liten. Den här får vara kvar till nästa år, den här. Den får vara kvar till nästa år. Den får bara ligga kvar. Den får den vara kvar. Kom ihåg att det finns den här vitlöken får fortsätta nästa år. Jag gör ingenting med den. Det är vitlök. Två rader vitlök är det. Är sant. Och hur är det mina ärtor då? Fan, ärtorna, de blommar nu, ja. Sen är det, bakom ärtorna finns det bönor. Det är inte så många bönor, men de togs inte allihopa tydligen. Då får man täcka upp sen när man ska gallrar planter. Då tar man planterna och sen flyttar man dem. Det ska man inte göra när det är så här torrt, utan det har regnat. Då kommer rotblöter om det kommer några sådana i sommar. Då tar man den och gallrar. Och den ogräs, det ska man inte överdriva att göra. Det ska man bara göra ibland. Så här måste jag galla morötter snart här. Det är två rader morötter och sen samtidigt då rensa i ogräset. Ogräs, det är ju vallmoblommor och grejer här. Det är ju rena djungeln. Det är blandat, komposterat. Med grönkålen, det blir... Det är tomater också. Gäng. Det växer bra tydligen. Det var såna härna som skulle drivas tomater också. Det var det varmt. Frilandstomater, det kommer att bli tomater, men det är frågan om jag så vill jag sköta om dem här. Jag får ju binda upp dem. Sätter pinnar. Pinnar som sagt. Men gurka, fy fasen. Gurkplanter till förbannelse har jag. Men de kommer lite sådär pö om pö. Det är ingen ordning. De ska inte vara här nu när det finns gurka här. Det här är en gurkplanta. Här är en gurkplanta. Det är svårt att ta den grejer här nu. Var försiktig om man ska ta den. Lite kan man ta den, det gör inget. Gurkan får lite mer ljus. Vart ogräs kommer ifrån. Någonstans. Här kommer nästa gurklader upp. Det ska vara en halv meter tjocka, säger de. Men... Skitsamma. Det blir som det blir. Det kan inte bli någon. Man kan sätta upp så de växer uppåt också, de här västeråsgurkorna. Men det är överkurs. Hur är saken, de blir så stora så det blir gurka på dem. Västeråsgurka. De kommer ju från Indien som sagt. Från början. Så. Sen fortsätter det här. Det är en gurkdjungel här. Den här raden fortsätter här. Ut av den. Vi tycker att någon gurka, det vill vi inte göra. Säger det konstigt att gurkorna växer så bra i år? Ja, det är olika. Ja, det är det på våren när man sätter dem. De gror ju inte, man sätter dem för tidigt. Och sen kommer de där sniglarna och äter upp dem. Titta, där kommer det. Här är det tätt. Här är tre stycken för tätt. Det ska vi flytta på, men det gör vi inte nu. Nu är det för torrt.
Den flytten kan vara känslig. Vet du. Den var jävligt känslig. Det som är viktigast, det är väl mina tävlingspumpor. De håller på nu. Jag är på G. Två stycken. Bägge tog sig. Här har vi en fin gurka som är liten. Man har tappat kommit igång. Här vi avvaktar med. De här är skitjobbiga att få upp dem här. Det var lätt just det. Där var lätt. Här finns det alla möjliga slags växter. De här är jobbiga men... De här är skitjobbiga, vet du. Jag vill inte släppa. Potatis och... Där borta har vi majsen, de här majsen. 1, 2, 3, 4, det är ganska många plantor här med majs. Potatisar kan man ju ta bort, men det får växa med majsen. Det gör väl ingenting. Det är bara att de stör ju majsen. Jag ska vattna pumporna nu. Gurkorna. Gurka här också. Jag måste få upp mina två burkar. Det är tätt här också, jag ska gallra dem och sätta dem på. Där det inte finns, där det är glest, de är borta. Flyttar, här finns det plats för en gurka. Men det är bara sand här. Ja, ja. Expressens glada sång. När man... Älskar hav och vindar och är klädd av neon och betong. Och några små gurkor vi skulle ha vattnat någonstans. Var de någonstans? Jag tar dem uppifrån. Då blir det med sämre tryck. Jag blir sämre tryck. Så det räcker. Där då. Ja, men de här underväxterna kommer ju att lida först om det blir torka. Om inte jag vattnar de här som hönsen äter. Fan jag vattnar så lägger de sig. Så är det. Solrussarna de har större rötter. Vart var vi nu? Där är den lilla gurkan där. Den ska få lite vann. De ska klara sig. Det är de här som ska bli stora. De ska uppåt där uppåt. Mot svarta. Här ska det vara mycket vatten. I det här hörlet. För där nere finns det görsmack. Det finns hästskit och grejer. Blommar snart i pumporna. Blomning på gång. Och när de har blommat då skjuter de väl upp en pumpa. En liten sån där. Och sen ska man bara spara en. De andra ska man avliva. Jag räknar med att det blir regn och åskregn snart. Jag hoppas det blir snart. Den här ska vi sätta på den där tomaterna. Jag ska flytta tomaterna hit. Men
Den bästa vattnaren är ju här borta, men det är lite bra tryck i den där jäveln. Biltvätten. Biltvättar. Jag har två munstycken, det vita munstycket och det här som är... Det är som ett litet åskregn, sen är vattnet inte kallt. Fan. Ja, det är en sån där värmesensor som talar om att man... Ja, det är bra tryck i den. Man kan tvätta bilen med också, det är inget fel. Alltså. Jag bara laddar det där batteriet ibland. Vad är det? Litium. Vad heter märket? Det står ingenting på vad det heter. Maskin alltså. Det kanske heter typ Shanghai eller något sånt där. Shanghai. Det finns mycket företag i Kina. Vet du. Kanske kommer från Taiwan också. Taiwan. Det kan vara taiwanes. Jag har ju en taiwanesisk cykel här. Här är Taiwan. Made by Taiwan. Giant. Jag tvättar ju den men jag missar framhjulet här. Där ska jag. Måste vi ta den. Det är grönmagel. Det är raffleri. Det är på G nu. Självhushåll. Nu ska vi bära bort den här. Nu kan vi det här.